Jag undrade om inte vi kunde komma och filma ett experiment som han ville göra. Det är klart att vi gjorde det. Jag lämnar över ord och bild till Dr. Hans. Ledtråden kommer efteråt. Ja visst, det är klart att vi ska göra några kul experiment i sommar. Ni får äta med här på dräkten. En modern klassiker. Till det behöver vi light cola, gärna 2 liter, mintpastiller, 10-tal. Ja, det här måste vi kunna använda till någonting. Häng med! Wow! Skyddsglasögon, absolut nödvändigt när vi trycksätter det här. Nu kan vi se. Vi ökar trycket. Ja, som ni förstår så är det inte första gången jag gör det här. Men det jag ska göra nu, det har jag aldrig gjort innan. Hans Forsberg tänker använda 162 2-liters flaskor med light cola och 794 minttabletter. Han har preparerat flaskorna med specialkapsyler som gör att han exakt kan reglera tillförseln av minttabletter. Det här är ett experiment som aldrig tidigare har utförts på svensk mark. Dr. Hans, jag tror att han får gå hem och duscha en gång till, kanske i vatten den här gången. Då ska ni få den sista ledtråden i 50 000 kronors krysset. Är ni beredda? Jag söker en annan vetenskapsman som kallas för botanikens fader. Det är alltså inte Hans utan en helt annan kille. Och med det har ni fått alla 7 stycken ledtrådar. Om det är tomt på någon rad så håll ögonen öppna nu, för nu kommer de alla en gång till på...